Tjenare! Idag har vi tagit oss till Apelviken i Varberg. Vi ska gå en liten runda här runt Subbe fyr och så upp på en kulle bakom här, så det är bra utsikt. Problemet är att det rullar in ett sånt tokigt väder hela tiden, så att ja, vi får hoppas att det blir någonting utav det. Vi har ett nytt recept också. One pot lasagne. Låter det intressant, så häng med. Abbe undrade varför det är så raka, fina klippväggar. Mm. Här var det ett stenhuggeri. Mm. Så de högg granit, tror jag det var här. Och skeppade ut ja, till hela världen i stort sett. Sålde det vidare liksom. Med träskepp. Mm. Seglar de med små, små segel. Finns en sån liten båt som heter Galtabäck. Man kan titta på hur den såg ut. Vart? Den finns, jag tror den ligger i Galtabäcks hamn. De byggde den där i alla fall. Mm. Ibland ligger den inne i hamnen i Varberg med. Vi har tittat på den, men du var nog för liten då för att komma ihåg det. Mm. Det är ganska små båtar. Det var jättestor stenindustri här i Varberg. Hela strandpromenaden in där och sånt där är också hugget där på vägen in. Då är vi fram.
framme vid Subbe fyr. Nu ska vi ta oss ner här. Det är också en stenig terräng ner här. Till andra sidan så ska vi upp förbi Kurhotellet där. Så upp på höjden bakom där. Där är det jättefin utsikt. Jag hoppas nu att vädret håller sig lite uppklarnat när vi kommer dit. Där borta är fästningen. Det är lite kortare än dig. Ja, ta det försiktigt bara. Ja, gick det bra? Mm. Här var vi alltid så nervösa när Abbe gick där när han var liten. Han skulle prompt gå själv. Så han har lärt sig att hoppa mellan stenar. Redan som liten. Ja, nu får vi nog ta av oss våra jackor. Vi går upp här då. Ja. Sådär, då ska vi upp på Hästaberget heter det. Jag sa Fårahagen förut, det är vad vi har kallat det. Men det heter Hästaberget. Det är en liten promenad uppåt. Gick vi under järnvägen med den är här precis jämte här järnvägen nu. Då har vi havet där bortanför, det ser vi snart igen. Ja, en fin plats detta. Thank you.
där, då har vi kommit upp på toppen här av Hästaberget. Med en fantastisk utsikt. Nu är det svårt att se detta i GoPro, men ja. Här kan man se många mil. Men vi har ett nytt oväder som rullar in där borta, så vi får nog sätta igång och göra våran mat. Kör vi cirka 4 deciliter vatten. Och här har vi vår one pot lasagne. Här kommer en liten film på hur jag gjorde detta. Där, då kokar vattnet. Stänger vi av den. Och så fyller vi på här då med varmt vatten. Hoppas ni hör mig. Du får skriva annars. Så, till den här rätten går det åt ganska mycket vatten. 4 deciliter ungefär. Lite mer än vanligt. Eftersom det är både köttet och pastan och det där. Det är mycket som ska suga åt sig. Och man vill ju att det ska vara krämigt. Jag lånar den, Abbe. Så stoppar vi ner den i den här. En liten stund här. Så får den. Släpper vi ur luften lite där. Så tar vi upp och ruskar den lite då och då. Lägger vi på locket där. Sen vill vi passa på att tacka alla fina prenumeranter. Ni är så många. Hur många är det, Abbe? 1000. 1000 stycken nu. Tack så jättemycket. Yeah. Tack så mycket. Tackar, tackar. Tack så mycket. Nu väntar vi på att detta ska svälla lite, så ska vi smaka på det. Så där. Nu är maten färdig. Och vi hoppas att vi hörs. Plattorna är mjuka och goda. Kanske fick jag lite för mycket vatten i min här. Det blev lite väl mycket sås. Det gör mig varenda platt. Jag har gjort en dubbel portion till oss. Det är därför den ser lite större ut. Fick alla, nästan alla plattorna där. Jag vet. Så. Så där. Då ska vi prova det här goa. Mm. One pot lasagne. Nej, fantastiskt. Hur kan man få så här god mat ute på en bergstopp? Plattorna var fortfarande lite hårda. Ja, lite.
kunde bara spela en minut eller två till. Men man har alltid lite för bråttom. Nu ska vi äta färdigt, så fortsätter vi vår lilla vandring. Så där, nu har vi kommit ner i lite lä, eller lite mera lä. Hoppas ni hörde förut, men tack alla prenumeranter för allt stöd och alla fina kommentarer och allting. 1000 stycken prenumeranter nu, det är ju fantastiskt. Ja, då är vi mätta och belåtna också. Det var väldigt gott. One pot lasagne. Ja, fantastiskt. Vilka rätter. Det var bättre än vad jag hade förväntat. Ja, Abbe var väldigt positivt överraskad. Ja, det kommer gå bra det här. Den kan ni prova att göra. Rekommenderas. Nu fortsätter vi framåt här. En gammal båt. Ja. Rickard Bergsvall. Här, på den här bänken har du gjort många Pokémon rides. Mm. Och uppe på muren har du suttit också och trillat ner. Gjorde jag? Ja. Gick det bra? Yes. Vann du? Ja. Själv. Det behöver inte alls vara. Där, då är vi nere i Apelviken igen. Tusen prenumeranter. Det här måste ju firas. Oops, skål på er. Tack för allt stöd och all hjälp. Tack så mycket. Tack till er. Skål. Mm.